En ganska klar skiljeseger 11. Thank you.
Ola, kom on! Hey! This opponent representing Nigeria, Quadri Aruna.
Umpires on table number one are Algeria's Mohsen Yahya Sharif and Germany's Hartmut Essen. Table number two, representing China, Fan Zhendong. His opponent from Germany, Benedikt Duda. Umpires on table number two are Estonia's Yuri Talp and Croatia's Dragomir Marinkovic. On table number three, representing China, Liu Dingshuo. His opponent and compatriot from China, Lin Gaoyuan. Umpires on table number three are Russia's Anna Roshkova and France's Patrice Jouet. And lastly on table number four, yet another all-Chinese affair. Player number one, Zhou Yu. Opponent and Chinese compatriot, Yan An. Umpires on table number four are Sweden's very own Rebecca Bergfeldt and Anders Henriksson Bjerzier. Ja, mina damer och herrar, första här singelomgången för denna dag. Det rör sig om åttondelsfinaler. På bord nummer ett ser vi Portugals Marcos Freitas, en av de mest framgångsrika europeiska spelarna de senaste åren, mot Afrikas klart lysande stjärna Kwadi Aruna från Nigeria, som har ställt till med problem för otaliga spelare hittills. Bland annat så var det ut topp 10-spelaren Wong Chun-Ting i en match som bjöd på det mesta. På bordet bredvid ställs tävlingens toppsidade spelare Fan Zhendong mot Tysklands osidade Benedikt Duda, som ställde till med bekymmer för fjolårsmästaren Oshima, som han besegrade i föregående omgång. På de två andra borden har vi helkinesiska uppgörelser. Zhou Yu möter Yan An. Yan An kanske man minns som en tidigare sockseglare, när han betvingade ingen mindre än Fan Zhendong i finalen. Och på det sista bordet ser vi Liu Dingshuo mot Lin Gaoyuan.